Hallå! Väldigt varmt välkomna till en ny video med mig, P-Stefan. Det här är en inspelad video av en mobil, så därför tittar jag åt massa konstiga håll och sånt. Sånt samma, skit i det. Glöm TubeCon! TubeCon är över! Åh nej, TubeCon är så gammal! Åh, nej. Jag kommer inte komma på något TubeCon-stopp den här hösten, för att jag har inte tid. Och en av orsakerna till att jag inte har någon tid är för att jag åker på Buttrex! P-Staffan Tour, vilket betyder att jag ska åka med den här lastbilen som är Buttericks lastbil, en sån här liten lastbil. Vi ska på en mässa i Göteborg som heter Event- och mötesmässan, som är, ja, vi börjar bygga den imorgon, men idag så ska vi åka ner. Ni kommer kunna träffa mig och våran dinosaurie Butterex på i Göteborgs butiken. Runt där. Ni kommer kunna träffa mig i Helsingborg butiken, Halmstad butiken, Malmö butiken, Lund butiken, Köpenhamn butiken. Så att om ni är i närheten utav de städerna, det är stora städer, känner säkert någon som är där, kom och säg hej för guds skull. Håll koll på min Instagram story, för där kommer jag posta när jag är i diverse städer och allting sånt. Kommer till Göteborg idag. Kommer bo på Gotia Towers. Kommer vara på Svenska Mässan. Ja. Mer information än så här behöver ni inte ha i den här videon. För det känns faktiskt som att det inte behövs. Utan ni följ mig på Instagram om ni inte redan gör det. P-Stefan heter jag där såklart. Så ses vi förhoppningsvis i din stad. Där jag är. Med en dinosaurie. Fantastiskt.